syd, södra Stockholm. Långt, långt härifrån. Där fanns det bara babianer. Idag är 28 februari 2010, vi är på väg till Veda. Alexanders farmor fyllde 72 år idag. Med gamla bilar. Bentley 58, Bentley 59, Bentley 56, Bentley 58 och Bentley 59. En salig blandning av bilar. Och en Ford-van. En rostig. Sen som den här Morrison, du vet den där, hans granne, ja du vet. En sån. Och de brände på dem, vet du. Och sen fick jag då fattas den bilen. Det var ju folkarna, han är inte med. Men har sagt, och så åkte de och tittade på babianen, vet du. Och så sa en av dem som åkte bilen, titta på den där babianen där borta, han ser ut som en människa. Och då sa en andra som sitter bredvid, det är en människa. Det är som en babian. Vad sa Ilse? När en människa har skottat av en babian. Nej, det här duger inte. Jag har spelat den där band för länge sedan. Han har haft den andra bilen. Inte folkbara, utan i Bente 59. Inte 56. Och nu vill de åka hem och dricka kaffe. Kaffe och kaffe, vad du tänker på. Jag vill ha kaffe. Det blir inget kaffe för dig. Ut i bilen. Okej, jag ska vara snäll. Så åkte de och tittade. Och plötsligt kommer två babianer. En med långbyxor, en utan byxor. Och den med långbyxor. Han hade långa byxor. Det ser ut som vi drar bort ungefär med hjälp. Fast som var babianer. Han skrattar. Det är ungen, butter, bara ungen. Det har varit jätteglädd när han såg i bilen. Titta vilken babian, skrek. Han är fullvagnen. Han var ensam i bilen. Det var ingen som hörde att han skrek. Ja. Men en annan, vet du, som satt i en Bentley. Han tittade på den babianen. Visa finger åt den och körde förbi. Babian, han var så här. Han tog tag i B-stolpen på bilen och ruskade om hela bilen. De grinade och skrek och sa nej, sluta, vi ska aldrig visa fingret, vi aldrig. Babian lugnade ner sig och så sa han, okej, om ni lugnar så är jag lugn. Sen åkte de iväg, åkte hem, drack kaffe och mat. Dagarna gick, tre dagar senare, så sa han inte. Tänkte du på en sak? Nej, vadå? Den där babianen kunde prata. Det kanske inte var babian. Det kanske var en utklädd människa. Nej, ingen människa kan ha så stor mun. Jag vet en gång som han sa stor mun. Han kallas för EL, efter Brinna Lasse. Hur såg han ut för övrigt då? Ja, han var ju tandlös och sådär. Men dessade för inte bilder. Ja, kanske. Så